Ditt barn! Nej! Är det golvet? Åh oh, nej, dra oss. Det här är kanske too much för YouTube. Får man ens visa sånt här? Så. Enter driving mode. Ah! Gott folk, kan vi få 2000 tummar upp på detta spelet så... kan vi brukar säga som vi brukar göra. Smash that like button! Yes? Okej, okay. Det var cringe. Nu börjar vi på ski! Är du redo för detta? Fan, vilken catchy låt det här är ändå! Okej. En liten glad gubbe där. Gott folk, välkomna ska ni vara till My Summer Car. Det här är ett spel som jag aldrig spelat, men jag har blivit rekommenderade. Rättare sagt, Softy blir rekommenderade varje dag typ på hans kanal. Han spelade detta för ett par år sedan när det var riktigt early access. Det är fortfarande early access, gott folk, men han spelade när det var riktigt early access. Och sedan dess har folk inte slutat fråga efter det på hans kanal. Så jag tänkte... ja, nu har det gått några år. Då kan väl jag testa detta spelet och se hur det är. Och så får ni helt enkelt skriva en kommentar ifall ni vill se mer. Den här musiken är ju helt överjävlig. Så jag tänkte att vi ska ha en blå bil. Och sen ska vi bara starta spelet så... det kunde man inte, nej. Jag har ett finskt körkort. Okej, okay, GG. Ja, nej, nej. Ja, jag får skriva vårt namn då. Last name. Whip it. Vänta nu. Whippit går inte för det är för långt så det får bli Whippy. Det blir lite finst också. Så kan det heta Chris Whippy. Chris Whippy. Det blir lite finst så. Nu kör vi bara. Jag har inget kort här. Goddammit. Vi får ändra det någon annan gång. Då kör vi gott folk. Jag har som sagt aldrig spelat detta spelet förut. Men jag har ju hört att man ska bygga en bil. Jag kan ingenting av fordon. Jag kan ingenting om bilar. Så hoppas inte på för mycket gott folk. Ni kommer få hjälpa mig här om det blir ett avsnitt till. Det får vi se. Får den här videon 2500 tummar upp. Då, vad jävligt är det jag hör? Ditt barn! Nej! Är det golvet? Åh oh, nej, dra oss. Det här är kanske too much för YouTube. Får man ens visa sånt här? Får vi ens visa sånt här? Det är min bil! Det är min blå bil jag har köpt där. Tydligen så bor jag i Finland. Ja, där ser ni. Zoom i Finland 1976. Chris! Boom! Det var jag som föddes där, gott folk. 1976. Chris was born. Stämmer ju inte riktigt för jag är född 84, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Jag är alltså... 8 år äldre här i Finland. Nice. Ja, det här är första gången ni kommer få se mig som finsk, gott folk. Och förmodligen... sista tänkte jag säga, men det är ju inte så säkert. Kan vi hoppa över det här, hela det här? Klipp här på skriv, jag har sett nog nu! Now loading year 95, vad blir det då? 76, jag är 19 år här alltså. 76, 86, 96. Ja, jag är 19 år här. Okej. Okay. Åh gud, vilken mus-sensitivity här, gott folk. Det är first person view. Här har vi en hjälm. Varför låter det som att jag går i vatten, gott folk? Man zoomar med kontroll. Okej. Jag har en guardfeel-lampa. Det här är väldigt 90-tal. Här har vi en basketboll. Kan vi ta de här sakerna? Nej. Jo, det kunde jag bara. Nice. Släpp vi den. Vi går ut härifrån. Som sagt. Jag har absolut ingen aning vad jag ska göra i detta spel, gott folk. Jag har inte en blekaste aning. Jag vet bara att det finns en bil som man kan bygga. Är det här en riktig karta? Är det här en karta över spelet? Kan man trycka på M? Vad fan gjorde jag det här? Jag tryckte på M. Jag skulle ta upp kartan. Det gick inte. Okej. Det här kanske är en riktig karta. Vi får se. Här är vi köket, gott folk. Nice. Ja, en sån här gammal klocka hade väl alla på 90-talet. Är det inte så? Och här är min skapa. Här har vi... Woo! Nu snackar vi gott folk. Får man dricka på YouTube eller? Funkar det? Vi tar med oss den här. Sätter den på bänken här. Nej, kan vi sätta in den i kylen tror
Don't be lazy. Fix your dad's old car. Uncle Blue's van can be loaned. Don't be lazy. Fixa din farsas... Ah, okej, så det är min farsas bil såklart. Jag föddes i min farsas bil. Uncle's blue van can be loaned. Don't drink alcohol. Right. We will come back when we get... When we get bored. Ja, så morsan och farsan har gittat. Nice. Tack för det. Vi får inte dricka öl. Ja då! Okej. Okay. Som ni ser... Åh oh, nej, nu börjar det snurra här. Som ni ser... Oj. Ja, min urinbar gick upp. Och min fatigbar gick upp. Min dirtinessbar är helt okej. Okay. Jag är inte törstig i alla fall. Vad har vi i kylen då? Vi har... Mat. Nice. Vi stänger kylen här igen. Vi... Vad fan stod det på den här? Det stod att de hade gittat. Visst, det här är det då? En dusch! Och en bastu. Nice. I alla fall, de hade gittat och vi kunde få, vi skulle fixa farsans bil. Och vi skulle, vi kunde få låna våran ankels bil. Vart är våran ankels bil då? Det vet vi inte, gott folk. Nu är, ni kanske vet det, för ni har säkert sett det, eller spelat detta förut. Och ni får jättegärna komma med tips och idéer. Här är det nu! Vänta nu. Det finns ingenting på det här som är helt... Tror de... Att jag ska fixa den här bilen. De är inte goa i huvudet alls. Åh, herregud! Vad är det här? Den här är ju i delar, gott folk. Det här är ett batteri, det vet jag. Nej, det är okej, jag hade fel. Det är en battericharger, va? Kan vi, vad är det för någonting? Spanner set. Nej, den, jag vågar inte öppna. Kan jag öppna den här? Kan inte öppna den. Okej. Okay. Det här är... här har vi en motor i delar. Ja, vi kan glömma det här projektet. Jag skulle behöva hjälp från någon som faktiskt vet hur de sysslar med. Kan vi få låna en bil så länge, eller? Kan vi få låna en bil? Kan vi köra på den här? Hur kör vi på den här? Kickstand? Nej. Shit! Vad hände där? Det går inte. Okej, okay, bra. Då vet vi att den där är obrukbar. Nice. Nice, nice, nice. Åh, herregud. Kan man bära sådana här saker? Sledgehammer. Ja, det kunde jag bara med. Kan jag använda det till någonting då? Typ slå på den här bilen. Nej. Det är någon som håller på att såga med en motorsåg i alla fall. Det hör jag det. Hungern går upp. Stressen går upp. Urinet går upp. Fatigen går upp. Det enda som inte går upp är thirsten. Det är för att jag har druckit öl. Jag har 3000 spänn. Vad kan man ens köpa i det spelet? Kolla här, gott folk. Vad är det här? Drive safely. Chris! Är det ett paket till mig eller är det ett paket som någon har som jag har lämnat till någon? Det här känns inte riktigt som mitt hus. Här kanske den här bilen vi fick låna. Nej, gud vilket stort däck den bilen hade. Skoja, gott folk. Det var traktordäck som stod utanför bilen. Jag fattar, okej. Okay. Kan man prata med NPC:er i det här folk i spelet? Han är inte så jättesnabb, det kan vi ju... Och där slutar motorsågen. Det där kan vara ett ambient ljud också. Det verkar inte som att det var någon där borta. Damn! Kolla här då! Är den här körbar, den här traktorn? Kekmet! Diesel. Jag hade önskat att man kunde böja sig på kontroll istället. Här har vi en yxa. Behöver vi rätta någonting? En dog. Ska vi se om man kan köra den här rackaren då? Öppnar. Hur... Oh, nu har jag tryckt på saker här. Sitter jag i bil? Sitter jag i traktorn nu? Jag har gått in i traktorn. Kan jag stänga här? Stäng. Okej. Okay. Hur får man igång ett... Stäng, sa jag! Så. Parking brake, den drar vi av. Så. Det där var ljus. Fan, fel. Jag har ett folk, är det någon som vet hur man kör en traktor? Stäng av ljusen. Ignition. Ignition på. Vipers då. Ja, det är ju för f***n vipers. Vad håller du på med? Vad är det här? Man, hur gör man det här? Jag skulle ha varit bättre på det här. Jag är för dålig på detta.
Gott folk, man var tvungen att hålla inne i ignition. Jag trodde bara direkt att trycka en gång. Vilken tur att man kan klippa i sån här spel, annars hade det blivit för jävligt. Nu då, hur gör vi nu då? Nu ska vi köra framåt. Ja, uppenbarligen så kommer jag ingenstans. Vad är det här då? Difflock. Vänta, har jag... Det känns som att jag har... Vad är det här? Ah! Ja då! Oh my god. Gott folk! Det tog ett litet tag, men nu är vi på banan. På vägen rättare sagt. Jag växlar upp en till. Jag behöver hjälp här nu, gott folk. Vad ska jag göra nu då? Vart är den där bilen som jag skulle få låna? Ja, jag säger då det. Om det här blir populärt, gott folk. Om det här blir populärt, då blir det raggakeps på. Nej, vad heter det? Turkikeps på. Och ylletröja, som frottetröja. Randig rackare. Så kan vi vara ute och köra traktor hela dagarna. Jag antar att det finns uppdrag i det här spelet. Eller det, finns det det? Finns det uppdrag? Finns det några quests man kan göra? Kör jag ner mot vattnet här, jag vet inte om det är så bra. B, hur var det man växlade ner då? B, så. Ja, vad är det här för någonting? Vad är difflock för någonting? Nej, ingen aning. B. Neutral. Så. Parkerar vi. Stänger vi av. Drar vi upp parkeringsbromsen. Så. Går vi ur driving mode. Öppnar den här dörren. Ska vi se om vi kan åka motorbåt. Kan man fiska i det här spelet? Gott folk. Hur startar vi? Kom igen då. Fan, det är som IRL, gott folk. Kan göra precis som i verkligheten här. Hur kör vi nu då? G. Var det G man skulle trycka på för att komma upp, eller? Måste jag hålla i någonting här? Aha, man måste selekta G. Det finns bara ett G. Gott folk! Vad är det jag spelar ens? Ha, är det någon IRL-simulator här? Frågan är vad som finns på andra sidan vattnet. Ska vi kolla det? Hej då! Kära traktor. Jag undrar om det där var min traktor eller om jag bara snodde den utan dem. Jag vet faktiskt inte. Det ser ut som ett hus där borta. Ser ni det? Där. Det ser ut som ett hus där. Ska vi sticka dit? Vi drar dit och kollar. Det skulle vara nice med en karta. Fanns det ingen karta eller en? Nej, jag har också en karta. M är inte kartan, gott folk. Ha, kan vi, har vi någon historia vi kan dra när vi ändå är här? Har vi någon göteborgsk historia? Göteborgare? Jag är så jäkla dålig på historia. Jag kan inga historier. Ja, problemet här nu är att jag kommer ju aldrig hitta tillbaks. Jo, där borta. Där. Utan kartan så blir det väldigt svårt att hitta. Den här masten vet vi vart den är i alla fall. Den ser vi ju. Vi sticker hit i det här huset här. Vi kanske kan låna en bil här. Min törst, hunger, min allting går upp väldigt snabbt här, kan jag tycka. Här är i alla fall en liten brygga ser det ut som. Tänk att vi lägger till båten här. Så hoppas vi att det bor någon vänlig själ här som kan ta emot oss och låna ut en bil eller något. Nej, nej, nej! Nej, nej. Vad hände med båten? Nej, inte stanna där. Gear selector, neutral. Neutral.
Engine shut off. Och så. Så där som gott folk. Då har vi kommit över till andra sidan. Nu är ju frågan, vad gör vi här? Här är ett gammalt nedbränt hus. Ja, det verkar ju så där kan jag tycka. Gammalt nedbränt hus. Här är det ved. Hallå, så kan man gå in här tror jag. Ja, det kunde man bara. Det växer inomhus, jag vet inte hur det känns. Det är någon som inte har haft ordning på sina grejer här hemma. GGS. Hej! Jag hittade ett skithus. Kan man... Nej, okej. Okay. Hallå. Woo! Hej! Hur... Här är det ju för fan en bil. Kan man låna den här bilen? Hur går man in i bilen? Jag går in i bilen så här. Det så låter gott folk. Det verkar som att det är någon elstörning här. Jag tycker att det laggar, eller inte laggar, det buggar lite här va? Kan man gå in och sätta sig här i hur... Så. Enter driving mode. Okej, okej, gott folk. Ja, det är f***ing getingar i bilen. Vi stänger. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Jag tror vi sticker hem igen. Vad i helvete händer där, du vet? Vad hände där? Nej, jag dog! Nej! Local mail killed by wasp stings. Åh nej! Jag dog igår. Jag dog åt folk. Goddammit. Copyright strike, copyright strike. Nej! Vilken fail! Ja, gott folk, där har ni första avsnittet av My Summer Car. Blir detta det sista avsnittet? Det vet inte jag, för det får just ni avgöra. Ni måste komma med hjälpa till här med idéer. Tricks, tips och idéer vill jag se i kommentarsfältet. Vad ska jag göra i det här spelet? Hur gör man? Och varför? Hur ska jag undvika att dö som jag gjorde? Gott folk, kan vi få 2000 tummar upp på detta spelet så... Kan vi brukar säga som vi brukar göra? Smash that like button! Yes? No? Okej, okay. Jag ber om ursäkt för det cringe moment där. Men skitsamma. Vi ses imorgon i något helt annat. Ha det bra! Hej då. Jag dansar ut telefon nu. Tack.